Hej och välkomna till denna blogg. Och här sitter jag några dagar innan julafton på en restaurang med pappa och min syster och ska äta. Sen satte jag mig och skrev lite och lite senare gungade jag innan det var dags för oss att fira vår minijul med pappa, pappas mamma och pappas bror. För de ska inte vara med oss på vår stora jul, alltså riktiga julen. Ja, så nu är vi i affären och ska handla lite för minijulen. Ja, och nu börjar det komma ordning här och jag byter om och vi håller på att göra ordning. Så åt lite julmat och sen åt vi efterrätt. Och här sitter vi och dricker glögg och det är dags att öppna lite paket. Nästa dag är vi på tåget och ska åka till Stockholm. Ja, här sitter jag och fika lite. Och sen gick vi ut på en promenad. Vi är framme i Stockholm nu. Ja, och nu sitter jag och kollar på Lena Sims på iPaden. Och sen var vi ute med en hund. Den bor hos hund helt enkelt på en promenad. Ja, och nu är det dags att klä granen.
Nästa dag julafton, vi har fått ett brev från nissarna. Att få se er igen, det var ju ett helt år sedan vi senast bråkades. Vill minnas att det kanske bråkades en stund med en liten... Så nu öppnar jag min present från nissarna här. Och sen gav vi oss iväg till affären. Ja, och nu sitter jag och dricker lite te här på julafton. Ja, och nu är det dags för Kalle Anka och vi har tagit oss hem till vår mammas bror. Ja, och nu är det dags för lite julbord och sen blir det julklappar. Nästa dag, det har blivit dags för lite efterrätt som cheesecake som jag åt. Och sen gick jag ut med en hund som sagt bor hos den jag bor hos för jul. Men jag får säga tack för att ni tittar på denna vlogg. Hoppas ni gillar den. Så ses vi!